Okej, du får köra. Okej, det laggar lite. Jag vet inte att den är igång. Jag vet inte att den är igång. Det är som att vara hemma för mig. Är det? Eller alltså... I'm used to it. Den ska... Åh! Ja, jag vill inte. Nej. Kan vi inte sänka ljudet? Nej. Okej. Okay. Need this. Titta i sprinkles. Stor penis. Ja, fan. Åder på det. Åder på det. Sexant. Alltså fan, någonting kom in. Hello. Okej. Okay. Jag vet vad jag gör. Jag har sett PewDiePie. Kan du se PewDiePie? Shit. Ja, men någonting kommer hända. Lantern. Ah, it's a trap. Ah, it's a trap! Okej. Okay. Vänta. Åh, oh, jävla mycket. Vänta. Fan. Det är någonting. Det är tre. Ja, kan. Jo, den är full. Den är full. Nice. Aj. Om du trycker på F så tar du fram den så här. Nej. Alltså, gud. This shit's bad. This is good. Någon jävla många. Fan. Så jag vet inte om man, är monstret är här liksom, eller om det är. Ska man fortsätta verkligen? Det känns så här. Men jag sköt i dörren där. Jävlar! Kan man liksom rädda om det där? Det är typ fan, det var ju typ ingenting. Behöver vi verkligen så här lantern nu? Det är typ så här ingenting. Nej. Fast okej, okay, sätt på det. Vi har typ hur mycket som helst. Sjukt. Ska vi såhär inte snåla? Nej. Ja, ah, någonting kommer komma där. Nej. Komma där när du, nej. Att titta bort sen, så fort du trycker på det. Titta bort så. Vad okej. Ah, det var någonting där. Va? Det är någonting där uppe. Jag såg någonting. Det är en plank. Okej, det var någonting där. Dumb bitch. Fast någonting där. Vänta, du har nyckel. Men det fanns ett, dörr. Jag vet inte. Ja, jag vet inte. Okej. Alltså, nu kommer något igen. Jag vill inte. Jag vill inte. Det är det som körde. Jag kör nästa kan. Ja. Där, det är in dit. Nyckeln där. Okej. Okay. Ännu mer gånger. Snälla. Alltså, varför är det så här ljust? Man ser ju fan ingenting då. Penis? Penis? The fuck is this? What is that? Åh! Oh! Ja, men det blir så här ljusare i alla fall. Ja, men ändå. Det är korridor. Fan, inte bra. Okej. Titta ner i golvet. Så här. Gå framåt. Om någon kommer bakom dig, så springer du bara mot dörren. Där, eller öppna det där. Oh, shit. It is sprinkles! Shit! Nej. Det går inte. Stefano! Kan du inte ta med dig honom? Hur snurrar man då? Jag vet inte. Ooh. Alltså nej. Nej. Stäng dörren bakom dig såhär. Va? Ja, men så att den inte... Alltså jag vill inte! Så att den inte kommer något bakom dig bara hej. Men jag måste komma ut för någonting kommer hoppa ut eller? Nej. Titta ner i marken såhär. Titta bara ner i marken och kolla åt den. Va? Okej, bra. Men det känns som att du fortfarande kan ha något. Nej, det är så coolt. Okej, bra. Okej. Nej, fy fan. Nu. Åh, tillbaka vägen. Stefan! Stefan. Vi måste vara svennar. Spring mot dörren. Jag vill inte springa. Jag kommer typ stänga om spelet. Oh, fuck.
Like a dog. Mm. Är det stenar? Ni laggar det. Receptaculum. Lost. Jag vill inte. Alltså jag vill inte verkligen. Det är så här, verkligen så här. I want to do this. I don't want to do this. For Sparta. Ah, det är ett hål i väggen där. Oh shit. Fan. Man kan dra en så hammare eller någonting förstår du. Ja. Du behöver någonting. Vad ska jag få dig då? Eller ta en sån här sten. Om det finns en sten. Ah. Eller Stefano? Eller Stefano? Där! Oh. Oh yeah, like a man. Take this bitch. Yeah. Jävlar! Det var såhär Patrik-kast ju. Okej, nu. Åh, lapp. Det är så jävla snygg. This is a message sent to you by King Barrow. Today I have learned how many birds they have been from my torture and just started to see. Vi kommer köpa barrels. Barrels. Lägga lite grann. Mm. Det är fraps. Fraps. Nu har vi nyckel. Okay. Är det den där dörren eller? Tror du det antar det? Nej. Ah, okay. Ska vi inte bort dit? Alltså när det står en sån namnskylt så blir det så verkligen. I know. I don't wanna. Yeah. Oh. Nej, vadå? Da fuck. Någonting kommer flyga ut den där. Nej. Eller jag. Aj, fy fan. Är det som att du gömma dig någon? Ah! Kuk! Vad var det? Vad fan? Ah! Fastna. Hello? Oh, du lol. Oh, good. Good! You suck. Terrible. Oh, nice. Peace. Yeah. Och den är fan vad tråkigt. He is too predictable. And the barrels. Barrels. Tunnor. Tunnor! Vad fan. Helvete. Det kanske är det. Okej. Det känns verkligen som du kommer komma. Ja, nu lär dig. Jag säger, jag fyller på min lantern för inte. Yes. Lång. En tunna. Hur? Nåså. You can't. You can't. Yes, I can. I'm alright. Jag slog mitt knä. Lång. Du måste hoppa. Säg det, kan man göra? Ja. Om du håller in shift och så springer du sen hoppar du. Nej. Nej. Va? Ja, oh, man skulle kanske inte klara det. Det kan du köra. Ska jag köra? It's your turn. Titti! Titti! Hoppas det är slut snart. 10 minuter tror jag. Ja, precis. Fan vad det är lönt. Oh. Ja! Det är ljus nu i alla fall. Åh, oh. Oh, det är det. No. The fuck. Asså. An unknown threat. Luckily, I lured it into the cell. Right, right, no, but no! I need to know! Right. Escape! Out of the door! No! May I have a quick one? We don't have to kill it yet. The fuck? Torture me. You're scarce first. Thank you. Scarce? Aww. Alltså. Nej, nej, det kommer att hända massa. Nej! Jag vill inte, Niklas! Niklas, du får spela, du får spela! No! Vänta, kolla, det finns en dörr bakom dig. Nej. Okej. Okay. Vänta, kolla tavlan. Check the painting. What painting? That painting. Yes! I'm a genius. Fuck you, Barrows. Fuck you, where? Oh, sorry. Va? Invisi shield. Oh, what? Yep. Okej. Okay. Alltså, vi, alltså nu säger de ju bara att vi ska så. Oh shit. Oh please God, why?
Ja, Stefan. Nej. Vad fan var det där? Kände mig fett starkt där ett tag i alla fall. Ja, men fan, det kommer hända så saker. Jag tror också det kommer hända massa samma saker. Ja, pej. En gris. Släng den på monster. Fast det har inte funnits några monster som är så farliga. De bara klena och försvinner. Ja. Nej. Lol, sorry. Jag vill inte. Trollolol. Do it. Ska jag? Ja. Fett, skoj. Lol, trolligt. Kom igen nu. Oh, dude. Nej, alltså det känns som det kommer lika någon annanstans än på de här grejerna. Ja, just det. Fan. That evil man. Who does this? Ägd. Nej. Vänta, ska vi ta den? Nej, bara? Nej. Bara gud, jag ska gå. Ägd. Fan. Nej! Sorry. Ja, jag vill inte. Vad fan? Snälla, nej. Nej. Lol, va? Det är jävla smärre. Nej. Vadå, you have to carry on? Bitch. Jag kunde inte gå. Hust. I need to find King Barrow. Okej, okay. Varför jag får fortsätta? Var ska vi? Upp i trappan. Men ditåt. Okej, gå ditåt. Idi. Titti. Not right either. King Barrel. Fan, det där kommer äga dig. Ska bara rusa rakt mot honom? Ja, gör det. Fail. I'm so right to do that. Don't hear. Det är så kost. Okej. Vi har redan dött ändå. Okej, for any life I need to see my trofan. Wow. Gammal kubbe med en weirdo. Wait, do you hear that? What sound? Fan? No. Han blir en sten. Typ? Men inte gigga på. Keep period all over him. Okej. Thanks, bitch. Jag vill inte. Hej! Öppna. Det är så... stort. Vi går hit först. Jag tror det kommer vara här. Ja. Jag ser. Han dog! Typ. Fast han har en tunna, alltså. Fuck. Ja, men han har varit med en människa också. Och en tunna. Offspring. Det fuck. Va? Alltså! Vilken trolling du. Varför går han av sig själv? Ja. Ja, han gick av sig själv. Vad händer med spelet? Scared. Ska du fortsätta in hit? Ja. Varför har han en nyckel liksom? Jag undrar också. Nära. Lol. Beach. Säg. Och så går hela vägen tillbaka. I can feel it in my life. Ah, lol. I can feel it. I can sense it in my
My spider sense is tingling. Hur fan jag... What the... Ah! Oh god, no! Alltså jävla... Skit. Vad fan är det där? Ja men lol. Okej. Och det är allt. Joakim. Mm. Och Acke... Nej, no, de är svenskar. Jocke G. Cool. Jocke G. Ska jag döda den? Yes.